morgon, god morgon. För att anordna ett VM så krävs det förberedelser. Idag ska jag träffa några riktigt spännande profiler och prata om vissa delar av förberedelserna. Till förberedelser hör också erfarenheter. Var det verkligen bättre förr, eller? Jag ska träffa Nalle Hansson och prata lite historia. Nu kör vi! Hålls på och görs i ordning. Och då får man ta en lite sån här annan alternativ väg, vägen dit. Jag gör som de säger. Det här nere i grytan, det blir lite kyligt. Biter om kinderna. Ja, nu står vi här mitt i störtloppet med de riktiga stjärnorna. Alltså hjältarna får man säga. Petter, snöläggare. Ja. Ni vattnar backen. Vad håller ni på med? Vi höjer densiteten på snön. Vi gör den hårdare, tyngre, för att den ska tåla mer misshandel och skidåkare. Och det är det här man kallar balka? Vi väljer att kalla det balka. Rent tekniskt ska jag väl säga att det här är vattning av underlaget. Mm. Det finns ju en liksom plan B. Liksom. Om du skiter sig helt med underlaget, då går man med såna här handvattningsbalkar och verkligen injicerar ner vatten i snön så att det blir stenhårt. Det vi åstadkommer här nu är väldigt kompakt snö. Och det är ju, först så öppnar man upp underlaget så att det ska kunna ta åt sig vatten. Sen fyller vi på med vatten som vi har sett här. Sen så går man in med maskin efteråt och lägger igen det i omgångar. Verkligen vänder runt på snön. Det blir lager på lager på lager egentligen. Nej, det blir en solid yta, men du blandar verkligen runt vattnet så att du får en solid yta som brinner ihop och blir kompakt. Ja. Stenhård. Och vattnet som vi då vattnar med här, som ligger i de här, vi kommer från Åresjön. Ja. Och två olika maskiner, den där vattnar och den andra bakom oss, vad gör den då? Den lägger igen. Den lägger igen? Den fördelar... Det vatten vi har spridit ut jämnt över en yta som ska frysa ihop och hålla länge och för många skidåkare. Ja, det handlar inte bara om att snön ska falla från himlen för att få till det här underlaget till VM, utan det handlar om så mycket mer än det. Starten av startloppet. Yes. Jag har varit iväg och träffat pistörerna som håller på med balkningen och gör det till en isbana. Visst är det sjukt? Det är helt sjukt. Jag kan inte riktigt förstå att man vill åka på sån is. Nej. Man gör det i huvudsaken sett för att försäkra sig om att man kan genomföra tävlingen oavsett väder. Så kommer en meter snö efter vi har gjort det här, då kan vi gå in med pistmaskiner och bara ta bort snön. Skiffra bort den. Ja. Men har vi inte det här betong... Alltså golvet vi bygger nu som är en 80 cm tjockt. Mm. Då kan inte pistmaskinen gå in och ta bort det, så förstör vi underlaget, eller pistmaskinen förstör underlaget som de ska tävla på. Men vi ska göra ett sånt här betonggolv som ingen ska behöva komma hit och känna så här av de tävlande. Nej. Det är många volontärer som kommer känna det är det. Men du, hur lik är backen nu mot vad den var sist 2007? För en som har sett startloppet på tv så känns det väl att man känner igen sig. Mm. Men vi har lite mer terräng, lite större hopp. Mm. Det kommer gå snabbare, vi har försökt ta bort lite käppar så att det kommer gå startlopp. Har du några favoriter av så här highlights? Det här får man inte missa. Men jag är partisk om man säger både herrarna och damerna startlopp. Mm. Jag är ju start- och såkare i grunden. Så det kommer bli superhäftigt. Sen naturligtvis också, jag tror team-eventet kommer bli häftigt. Ja. Och så kvällen efter där har vi ju Skistar Invitation med Stenis och grabbarna på plats. Kändisarna. Ja. Legenderna. Legenderna. Ja. Okej, Hans. Här kommer man i runt 120 knyck. Ja, 125 plus. Och ser ingenting egentligen. Ja, men det, när du kommer hit och ser du, så här är det lite bedragligt. Men när du står i största ställning här uppe och kommer in så är det liksom bara horisonten. Du ser fjällen här borta då. Så där gäller det att du har gjort en bra besiktning och vet liksom riktningen då när du dyker över här.
Ja, bra. Jag kan säga att det behövs att du har gjort en ordentlig besiktning, ja. Annars är det kört. Ja, men man lär sig det så, alltså, när man har besiktat, man känner liksom vinkel över krön och så här då. Viktigt också att tänka det här med färgen som vi pratade om tidigare, ja. Den blåa färgen. Så, för det är de linjerna man följer. Precis, på besiktningen är de också sprayade så man kan se ja, ungefär jämst med blåa färgen eller lite mer annan vinkel då. Har du fel riktning och hamnar i tidsnöd här nere i kompressionen där pissmaskinen står, så har du inte många tiondelar på dig att få rätt riktning över Müllerkanten som det heter här nere. Det kommer från Peter Müller som var störtloppsikon som gjorde världens krasch här för 30 år sedan. Eller någonting. Ja, han har fått den. Ja, ja, han har fått den. Så att det är ofta ett tecken på om man fått ett namn då har det varit en rejäl krasch där. Du Hans, det här kommer ju bli helt fantastiskt. Jag hoppas det. Ja, det är klart det blir. Du, ja. Tusen tack för att jag fick träffa dig. Tack själv. Tack och lycka till med allt. Tack. Vi ses mer. Det gör vi absolut. Framåt. Ja. Tack. Ha bra. En ära för mig att stå här vid Årebergbana tillsammans med ingen mindre än Nalle Hansson. För mig klingar Nalle Hansson lika väl som Åre och VM och Åreskutan och alla dess fina namn här i byn. Nalle Hansson, 3 år ung var du när du satt i pulkan i VM anordnades här för första gången. Första gången 1954. Ja. Det har hänt en del sedan dess. Ja, det har hänt mycket sedan dess. Enormt. Första 15 åren efter VM 54 så hände det nog inte så mycket. Det stod ganska still. Och sen kom det här Åre-projektet som innebar att kabinbanan byggdes och invigdes 76. Och sen har det ju gått med en enorm fart. Tittar vi på det så har ju Åre då haft äran att anordnat över 100 världscuptävlingar och 3 VM. Det är inte många som kan mäta sig med det. Nej. Det är klart att många, typ Kitzbühel och många av de här klassiska orterna har ju arrangerat mer än 100 tävlingar, världscuptävlingar. Men inte med VM inkluderat? Nej, inte med 3 VM. Vad är det som gör att just Åre och en sån här liten by och med folket i kring kan göra det? Ja, jag tycker mycket det här det sista du sa, folket i kring. Här finns det en själ och hjärta för utförsåkning för alpin. Sen är ju berget, alltså Åreskutan, är ju ägnat för utförsåkning. Även om vädret kan vara lite hit och dit ibland, framförallt tidigt på säsongen. Men sammantaget så är det människorna i byn som har skapat det här, det ska man komma ihåg också historiskt. Ett hjärta för sporten liksom. Det krävs ett ordentligt engagemang för att kunna göra en sån här tävling. Ja, det gör det. Alltså. Vi pratade sist, du var involverad 2007. Ja. När vi stod som värd sist. Det var tufft. Ja, det var tufft. Vi hade för dålig start på den säsongen. Det var dåligt med snö och det var tungt på alla sätt och vis. Men det blev ju en fantastisk tävling till slut, eller tävlingar. Första dagarna där fick vi ju till och med ställa in. Och då var det lite kritiskt, men sen blev det ju succé. Och mycket också tack vare att jag hade bra åkare. Mycket hänger ju på det, med Anja Perssons alla guld och PH och allting. Det var en otrolig känsla. Det blev en riktig folkfest. Ja, det blev bra. Ja. Alltså. Mycket publik. Är man extra stolt som bybo då? Ja, det är. Nu ser jag ju på det här VM:et på ett helt annat sätt. Bara gå omkring på byn och se alla förberedelser och byggnationer. Det gjorde jag ju aldrig. Jag var aldrig på byn 07. Nej, det fanns inte tid för det då. Nej, 3 månader var jag i backen. Ja. Men du, i backen är du än idag? Du åker? Ja, jag åker. Hur mycket? Ja, i år har jag faktiskt blivit lite lite. Men annars åker jag ju hur mycket som helst. Men det är fortfarande mitt liv. Det finns inget roligare än att åka. Både på längden och ute. Ja. Jättetack, Nalle. Tack. Ja, trots att jag själv har åkt snowboard och tävlat runt om i världen på alla dessa stora evenemang så slutar jag aldrig att fascineras över den förberedelse och det engagemang som behövs för att kunna bygga en sån här stor tävling. Heja er alla som jobbar med det här.